Shakespeare tyckte jag. Ja, ja men absolut. Midsommarnattsdröm, ja precis. Ja, precis. Var det minnesvärt? Ja, absolut. Absolut minnesvärt. Men nu så kommer något som jag verkligen minns. Och det här är Nassims kram. Och känsliga tittare varnas härmed. David, jag vill bara krama dig. Och David, jag vill bara krama dig. Och David, jag vill bara krama dig. Jag vill bara krama dig. Det går bra.